Faded Alan Walker. Vi placerar händerna så här. Högerhanden, vi börjar på tummen. Nu har jag inga fler fingrar, då går jag över med pekfingret. Och så tillbaka till tummen. Det där blir faktiskt det smartaste sättet att spela det här på. Alltså... Och den här melodin, den går runt, runt, runt hela tiden. Nu ska vi titta på vänsterhanden. Då går vi ner här, lägger vi vänsterhanden så här. Så har vi först ett E. Sen har vi ett C. Upp till ett G med tummen. Och ner till ett D med ringfingret. Så när jag håller handen så här så når jag alla de här fyra tonerna utan att flytta på handen. Jag börjar på trean. Jag går ner till femman. Upp till ettan. Och ner till fyran. När jag har gjort det här och tycker att men nu kan jag det ganska bra, då kan jag prova att sätta ihop det. Vi tar det lite långsamt. Handen på plats där. Där har jag handen på plats. 1, 2, 3, 4. Där har vi en hel vända. Sen snurrar man runt bara. Om ni vill, flytta ner handen och börja på det här E-et istället. Så blir det lite mer baskänsla. Då låter det... Visst är det bra? Då har jag flyttat ner det en oktav, säger man. Så här är som det står noterat. Men nu går jag ner en oktav. Alltså 8 toner. Melodin, ja, vi kan prova att spela den här uppe. Det går ju också bra. Det här var A. B, C, D, E och F. De blir lite mer utmaning för er. Så B börjar med att ni spelar samma rytm i vänsterhanden som ni gjorde i högerhanden. Så att den här, de här fjärdedelarna, 1, 2, 3, 4, 1. Det gör ni samma rytm i vänsterhanden, fast bara den tonen som ni har. Då blir det alltså så här, va? Hänger ni med? Flytta gärna ner den. Vi ligger kvar där. Nu kommer vi till C. Melodin är samma, högerhanden tar som innan. Nu ska vi öka på tempot här i vänsterhanden. Jag plockar ner den och är här nere i det lägre. Så nu gör vi dubbelt så snabbt i vänsterhanden som i högerhanden. Då låter det på det viset. Om ni räknar noterna hur många ni får plats med i varje takt så ser ni att det är 8 stycken. Och därför heter det åttondelar. Alltså varje sån del är en åttondel. Då blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så börja bara med att öva vänsterhanden så ni känner att ni får flyt i den så här. När ni känner att det flyter på riktigt bra, då kan ni prova att lägga till melodin. Och så vidare. Det var C. Nu går vi in till D. Vad skiljer nu? Ja, om ni tittar noga så ser ni att det är de här åttondelarna i vänsterhanden. Men nu lägger vi handen så här. Och så bara byter vi mellan lillfingret, femman och tummen. Och vickar liksom så här på handen. Det funkar ganska bra, va? Nu var den första takten klar. Då går jag ner med handen till C och G. Flytta upp hela handen till G och D. Och så ner till D och A. Och när man gör det sen tillsammans så blir det... Kanske låter det bättre att vara här uppe nu så händerna är lite mer ihop nu när vi spelar de här. Visst är det bättre?
Nu går vi ner till E. E och D, de påminner mycket om varandra, men vi har inte så här hela tiden i vänstern, utan vi tar och så i mitten, så där har vi mönstret. Sen flyttar vi ner och gör samma mönster, fast börjar på C. Sådär. Sen flyttar vi upp och gör samma mönster på G. Och ner till D. Och då tar vi den svarta fisset här. Det låter ganska fint så här, va? Nu är vi snart klara med första sidan. Vi har en bokstav kvar, F. Och nu tänkte jag att högerhanden ska få jobba lite grann. Så att istället för bara spela de här melodierna. Så gör vi vickar så här med tummen och lillfingret. Och för er som har lite mindre händer så kan det vara svårt att nå. Så då får ni liksom göra lite så här, va. Så blir. Så det är samma ton ni tar med tummen och med lillfingret. Och så spelar ni melodin. Tänk att ni spelar melodin bara med tummen. Börja med det. Sen lägger ni till emellan de här tumslagen, så lägger ni till ett lillfinger på samma ton där uppe. Då blir det. Hänger ni med? Det här blir ganska härligt. Nu tänkte jag att vänsterhanden får bli lite enklare. Om ni vill kan ni gå tillbaka bara och ha vänsterhanden som det var i A. Alltså bara en lång ton. Eller kanske som i B. När ni gjorde den här rytmen. Kan ni börja med. Om ni vill sen så kan ni ta vänsterhanden som den är i C. Det vill säga samma rytm som ni gör i högerhanden. Sådär, va. Det jag har skrivit i F, det är att man gör den här vickningen som vi gjorde i D. Den gör vi nu i F med vänsterhanden. Och så lägger vi till den här vickningen även i högerhanden. Så det där är en liten utmaning. Det här får ni öva på. Det här får ta tid. Det måste inte bli färdigt på en vecka. Om vi tar nu sidan 2 så ser ni att G, H, I, J och K. Det är som olika melodier som man kan spela ihop med vilken av de andra som ni hade på första sidan. A, B, C, D, E, F. De passar ihop. Så man kan ta till exempel melodin som är på. Om jag tar H. Då har ni alltså E. D, C, G, B, G, Fis, D. Och jag räknar till 2 på varje. G är helnoter. 1, 2, 3, 4. E, 2, 3. D, 2, 3. Fis. Går jag ner till I. Då räknar jag så här. Jag börjar på B. Sen ska det vara D och C. Då räknar jag 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så där var I. J. Hur låter den? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, och 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så öva
öva på de här melodierna G, H, I, J. Och när ni tycker att ah, men nu kan jag de där så bra, nu vill jag prova på K. Den ser kul ut. Och då blir det så här. Ser ni att ni hela tiden går ner till tummen på B. Men melodin här uppe vandrar från finger till finger. Så där låter första takten. Och så ett B mellan varje. Sen flyttar man ner hela handen. Då går vi ner och lägger tummen på ett G. Nu har jag gjort takt 1 och 2. Vi tar det en gång till. Nu flyttar jag upp hela handen. Här, för nu ska jag tummen på ett D. Och vi börjar på B här uppe. Så hela K låter så här. Vilka toner spelar jag där nere? Jo, jag spelar de som står längst upp på första sidan. Det står E och så står det ett M efter. Det är mollackordet. Men vi kan spela ett E. Sen spelar ni ett C. Sen spelar ni ett G och ett D. Så det var samma som vi gjorde i A. Här har ni Faded med Alan Walker. Öva på nu och öva på alla stämmorna så sätter vi ihop dem. Så ska vi göra en liten inspelning på det här sen kanske. Det kan bli jättefint tror jag. En annan liten detalj. Ni har en pedal på golvet. Knepet med att få det där så här vackert, det är att man trampar ner pedalen. Sen lyfter man den, trampar ner den igen, lyfter, trampar ner. Och hur ska man trampa ner och lyfta? Jo, varje takt. Nu har jag ner pedalen. Nu lyfter jag samtidigt som jag spelar nästa takt. Och ner direkt. Lyft. Och ner. Lyft. Och ner. Så varje ny takt får en ny pedal. Annars grötar det ihop sig, ni vet. Noll jag ner pedalen hela tiden. Det är liksom bara simma ihop alltihopa. Speciellt när ni gör såna här snabbare grejer. Till slut hör man nästan ingenting. Det är bara... Det blir som en gröt alltihopa. Så lyft på foten mellan varje takt. Så varje ny takt, varje nytt akkord får en ny pedal. Då låter det jättetjusigt. Lycka till nu med Faded, Alan Walker. Hej då!